Det är fint att vara klara. Det är väldigt mycket hårt arbete som har gått in i den här. Så det är spännande att se att den kommer ut. Jag pratade med Jonas här lite innan och han sa att det var en dealbreaker för honom att han skulle ha dig i huvudrollen. Hur känns det? Ja, så ska det vara. Nej, men det var lite, projektet kom, jag blev involverad jättetidigt, 3 år sedan. Så att Jonas hörde av sig till mig och vi pratade upp och som vad det här skulle kunna bli för någonting. Och jag har alltid gillat Jonas och nu älskar jag honom. Så att, det har varit ett himla fint partnerskap.